Blacky Berry! Ska han skydda dig eller? Men du är bra! Happy Blacky Berry! Åh, kolla! Har du sett dem i det här programmet? Ta Pokémon? Åh, inte en Pokémon! Snacka inte en Pokémon! Snacka inte en Pokémon för helvete! Pikachu och Ting. Nej, han är den där Pokémon, den där svarta Pokémon. Jag vill att Pikachu har den där, vad fan heter det? Snorlax! Jag är Snorlax, så kan han till också. Hon är bästa Pokémon, nej! Bästa hon är Pokémon, Spider, Prince, Pokémon. Nej, Pokémon måste fånga fler. Nej, hon är Spider-Mon. Spider-Mon! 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 Jag vill vara Spider-Mon!